Här har vi en av de häftigaste lasrar som vi har. Som har både strob inbyggd och den har musikstyrning som jag gör genom att stampa golvet. Den har LED och laser och den gör massa olika färger. Den är grymt häftig av mig själv. Se vad jag tycker. Väldigt stark. Och genom att man både laser och de här superstarka ledarna så kan jag fylla upp en hel nattklubb utan problem. Och flera stycken kopplade till det. Det går ju på DMX-styrning också. Nu kör vi bara den här ledstyrningen. Nu kör vi bara autoprogrammet med musikstyrning. Här är alla reglar som handlar. Funktioner och kopplar ner till DMX-funktion. Det är inte riktigt mer. Jag kan se lite av det är en stjärnljuseffekt på lasern. Och även andra effekter som har både stjärnljus. Vi ser här. Och blinder, strob, ruskigt stark. Och jävla massa olika färger. Riktigt imponerande faktiskt. Kan gå en bit ifrån. Se vad jag hittar på. Täcka stora ytor som ses här. Då ser man mer hur fetstark den är. Verkligen sköna färger. Och många olika färgövergångar som är riktigt läckra. Och den tar väldigt breda, den tar väldigt brett. Pan och tilt. Sen går den. Snurrar runt bra. Alla möjliga håll. Tycker jag. Väldigt sköna färgövergångar.
tänker på en sån här moving head, kostade det för på år sedan. Galet mycket. Sen kan man ju slavkoppla här också, så man kan koppla flera stycken även utan DMX-kontroll om man vill det. Att alla är synkade med en vanlig DMX-kabel. Så jag kan inte se hela effekten eftersom kameran inte tar hela rum. Jag ser bara en del av ljusstrålarna. Och sen har jag ingen rökmaskin kopplad. Det är lite häftigt. Nej, läckert. Kan man programmera den här precis som man själv vill. Mikrofonen går att ställa känsligheten på också.